snippa, fitta, snäcka, mus, muff, vagina, joni, fiffi, murra, hallongrotta, lille rufsen hade jag en kompis som kallade den. Det är liksom allt du kan komma på. Underliv. Jag tänker att den är fantastisk. Olika form, olika storlekar. Använder den varje dag när jag går på toa liksom. Nej men blygläppar, yttre och inre. Genusberget. Och så är det klitoris, kiss, urinröret. Och sen så är det ju själva slidöppningen. Och allting där inne. En snippa kan se ut ungefär så här. Men precis som våra ansikten så ser också alla snippor olika ut. De yttre delarna av snippan, alltså som man kan se, är de yttre och de inre blygdläpparna som skyddar mot smuts och bakterier, venusberget och klitoris. De delarna av snippan som är inuti kroppen är slidan, livmodern, äggledare och äggstockar. När man kommer in i puberteten så växer snippan och den är färdigutvecklad någon gång 18-20-årsåldern. Snippan förändrades ju väldigt mycket under puberteten skulle jag säga. Man fick hår. Ja, jag märkte att det började växa hår. Man fick mer hår. Och jag kommer ihåg att jag frågade min bästis om hon hade fått något hår och hon sa att hon inte hade fått det och då mådde jag jättedåligt över mig själv. Under puberteten så gav den hår. Det är typ det enda jag kan... Och flytningar och mens. Alltså, mensen började komma in. Det var nog då man började veta att man hade någonting där nere liksom. Jag tycker inte alls det är jobbigt, men jag vet att det är många som tycker att det är jobbigt att prata om liksom, snippan. Om jag skulle börja prata om det så skulle jag bli liksom, lite obekväm för att jag inte pratar om det så ofta. Det kan väl vara lite pinsamt, för att det är en så här, det är en sån privat grej som man har på sin kropp. Alltså, jag har inte känt som att man sitter typ på någon mitt ute bland folk och bara pratar om det så där. Om att prata öppet med en vän, det tycker jag är helt rätt, ska man kunna göra. Ja, även om snippan är en viktig kroppsdel som påverkar hur vi mår i allmänhet så pratas det rätt lite om den. Jämfört med hur mycket det snackas om snoppar så är det väldigt tyst om snippan. Till exempel fanns inte ordet snippa med i ordboken förrän 20 år efter ordet snopp. Men det är väl rent historiskt att män har tagit mycket mer plats. Och då blir det också jobbigare att prata om det för att man inte är lika van och benämna det. Men även för att det är liksom en grej som inte syns på samma sätt som på killar. Alltså, som vi ser varandras bröst så ser de varandras snoppar. Liksom. Vi ser ju liksom inte det på samma sätt. För då skulle någon behöva liksom sära på benen. Man ser ju liksom framifrån, men det är ju inte liksom själva snippan. Visste du att den lilla pluppen som kallas klitoris bara är en liten del av den? Den största delen sitter faktiskt inne i kroppen. Klitoris är känslig för beröring och den växer när man är upphetsad. En del har hört talas om mödomshinnan, ett slags hinna som vissa tror kan spricka när man till exempel ska sätta in en tampong. Men det är en myt. Det finns ingen hinna där, utan bara en veckad kant inne i slidan. Eftersom det inte är någon hinna så kallas den för tiden för slidkrans. En smart grej med snippan är att den rengör sig själv. Så skippa tvål och använd bara vatten när du tvättar dig. Det är också bra att sova utan trosor på natten så snippan får luft. I början visste jag inte jättemycket, men vi hade ju såklart sexualkunskap i skolan. Där fick reda på lite mer. Och sen fick man också reda på saker från sina vänner eller sin mamma. Min mamma försökte vara väldigt öppen med mig. Men när jag var 10 så fick jag liksom en bok om allting som har med puberteten att göra. Och då läste jag väldigt mycket om snippan. För jag tyckte det var liksom, det var häftigt och jag tyckte det var coolt. Jag ville lära mig för jag liksom ville veta vad det var som hände. Om du vill veta någonting om snippor i allmänhet eller undrar någonting om just din snippa men du inte vet riktigt vem du ska fråga, så glöm inte att du alltid kan vända dig till din skolsköterska. Jag fick veta mycket, men kanske inte de sakerna som jag hade velat veta. Alltså, jag hade velat veta vad flytningar var, för när jag fick det, alltså, jag trodde typ det var torkat kiss. Så jag bara, men varför kissar jag inte? Var kommer det här ifrån? Jag blev liksom jätterädd, jag trodde det var något helt annat.
finns väl lika många olika sorters snippor som det finns personer som har snippor. Olika färger, olika storlekar. Flera av mina vänner och så. Vi hade ingen aning om hur annorlunda det kunde se ut. Speciellt inte att blygdläpparna kunde vara olika stora och så. Ja, snippan. Fiffi, vagina. Mus. Jag har sett tulpan. Jag vet inte, jag brukar skämta att jag döpte den till Leif G.W. Persson, min mamma.